Så där. Jag ska titta på vilka av följande tal ingår i värdemängden om y är lika med 8 minus x. Och Vi har att x-värden varierar från minus 2 till 4. Minus 2 finns inte med i intervallet men däremot gör 4 det. 4 finns med i intervallet. Och Vi kan titta på minsta värdet. Vi har en linjär funktion, vi har minus x här och minsta värdet får vi ju när x-värdet är ett så stort positivt tal som möjligt, alltså 4. Så det får vi x lika med 4. Då får jag att y är lika med 8 minus 4 som är lika med 4. Så det minsta värdet är 4. Största värdet... Det saknas egentligen. Eftersom inte minus 2 ingår i intervallet så det finns det inget x-värde då som jag kan ta så att jag inte kan komma lite närmare minus 2 utan att komma fram. Som gör att funktionsvärdet blir lite, lite grann större. Men vi undersöker ändå. När x är lika med minus 2 så får vi då y är lika med 8 minus minus 2. Som är då 8 plus 2 som är lika med 10. Så att om den här minus 2 hade ingått i värdemängden så hade det största värdet varit 10. Men nu så ingår ju inte minus 2 i intervallet men däremot tal som ligger väldigt väldigt nära den. Men det gör oavsett hur vi ser på det att den här 10 inte då kommer att ingå i intervallet. Utan de som ingår kommer att vara 4 och 5,5. Så svar. Det kommer att vara 4 och 5,5.